Hej välkomna tillbaka till Minion. Ja, Minions. Det här är typ M&M's, inte Minions. Så. Refers is cranking through the memes fills you with discomfort. Do you want to up here? Sure. Okej, okay, men vad... Vi går upp först. Det är healing items. Okej, vi dödar den här personen. Ja, så vi dödar alla... Vi visar när vi dödar alla speciella... Ja, det var Braid, dude. Vi dödar alla speciella fall. Vänta, va? Var det den fucking nice? Det var Braid. Gå upp! It says take one, take a piece of candy. Oh, piece of candy, ha ha ha. Family guy joke. Nej, ta en till! Det är en skammad derf, Neil. You took one more candy, how disgusting. Take candy. You took another piece, you feel like the scum of the earth. You learn and code. You took too much too fast, the candy spills onto the floor. Allt som jag hade? Nej, vi har fortfarande kvar. Kan vi ta en till? Nej, look what you've done. Så, nu grindar vi här! Let's go! Okej, om ni någonsin har sett Shrek 2, skriv i kommentarerna vad... Ja, precis. Det där var fucking revenge. Ja, just det, låten är revenge! Okej. Nice! Om vi... Det kommer vi vara med i den där början, alltså. Om ni någonsin har sett Shrek 2, skriv i kommentarerna om ni gillar den och varför. För att... Kan ni tro det? Fucking Leo. Leo har inte sett Shrek 2. Creepa. Oh my. I got a pickaxe we roll side to side, side to side. Of course. Vi har grindat lite, det är inte kolla klart. Kolla på min nu när man kan se på stats. Nej, okej. Okay. Little old. Harden little old. Nice. Okej. Okay. Ja, det är från the meme thing. Okej, okay, då går vi till nästa. Stick för bandage. Alla som har gjort Genocide förstår varför vi hoppar över. Oj, oh, fucking hell. Ja. Det är hemmagruppen. Ja. The Rock. Ring. Hello, this is Toriel. For no reason, I believe it was... vi puttade The Rock. Vi puttade The Rock, eller hur? Ja. Ja, det här är 3 of the 4. Ja. Grey Rocks? De är inte grey. Tower of Grey. Under Appleslets igen. Just det, den här som man kommer ut från på något sätt. Okej, det var längst till höger. Okej. Jag har typ memoriserat den här sen första gången jag spelade. Vilken är det man går på? Längst till höger från den där väggen. Sen är det två där. Så upp till skylten ner. Så längst till väggen. Men det brukade väl vara en design där nere som visade hur man skulle gå. Det var ju den jag visade. Ja, men det fanns inte nu. Jo, det var den jag pekade på hela tiden. Jag pekade på Ah, oh, fuck. Det går bara upp längst upp och längst ner hela tiden. Aha, okej. Okay. Det är typ W, va? Let's a kill! Tit ice weed. Splatoon. Den blev bara lite mindre. Okej. Yeah. Fellas, happy if you relate. Edgy joke, cut that out. Gör det såhär, glitcha lite när man får fram den. Såhär. Och den här bara, du kan inte bara putta på mig. Oh, their partner, who said det är samma sak. Okej.
Den är att den stannar inte, får säga fight. Vänta, gick den tillbaka? Ja, den gör ju det. Det är i skriptet. Åh, oh, man. Vi kommer inte bli copyright strikare, så. Och nu har du 28 HP. Shit, sorry fellas. Våra fans är inte längre solar, bilar, vad ni nu heter. Våra fans är fucking fellas. Ja, fellas. Squad fellas. Vänta, det är fucking Chibi Robo. Jag tänkte inte på det. The Rock. Stay there. Thank you. Och det där är Spelunky random. Jag ska bara ta en till, en till monster fellas. Mm-hmm. Okej, det verkar inte finnas någon. Yeah, boy, save point. Knowing that Mookie might one day leave its soul and get out of his misery, it feels with discomfort. The Mookie show! The Mookie show! Jeez. This cheese has been there for quite a long time. It's like the thing that they wanted. Vänta, har jag klarat det? Har nej, du kommer förstå när det är monster. Ja, just det, jag måste döda den här också. Monsterna kanske har tagit slut, men jag måste döda den här. Men faktiskt bara med honom, du behöver inte bry dig om hur spelet är programmerat, jag orkar inte tänka på det, okej? Okay? This ghost keeps saying see you pursue with the work. Okay, come snaps the boo. Hello to my haters, grab your ass. Not going anywhere. Just det, han är ju musik, så han är Uncle Adam. Okej, men döda honom. I'm fine, thanks. Jumping like you in a mosh pit. They want me to make it. Finger crosses, invisible through these fiber optics. fucking Uncle Adams. Om ni inte har lyssnat på Uncle Adams, varför fan? Oh dear lordy lord, stop rubbing the lizard. Mm-hmm. Först lyssnar man ju på Uncle Adams ironiskt. Men jag är helt oironiskt ett fan av Uncle Adams. Yeah, boys. Of course. This is sequel. Den är loopade där. Okej, okay, men nu är det text. Vänta, är det var du. You do know you can't kill ghosts, right? We're sort of incorporeal and all. I was just lowering my HP because I didn't want to be rude. Sorry, I just made this a more awkward. I'm more awkward. Pretend you beat me. You won. You lost one experience point. You learned it. Hugger it, Bakesy. Hugger it. Och du har jättemycket pengar för att döda, tror jag. Så det kanske du har råd med en stor. 70. Some spiders fell down. Spider cider. Och inte det här 100? Spider donut. Nej, 18. Jug. Okej. Jug of convoy. Titta, här var det ju grodor förut. Det var stuckigt. För jag dödade dem. Nej, för de är rädda för dig. Skulle jag lösa skylden? Nej, det är en kvar. Det var en av dem som försvunnit. Ribbit Ribbit, I heard using F4 can make you a full screen. No one cares, but what does 4 stand for? 4 frogs. You have only seen maximum 3 frogs. Det är ganska roligt skämt, för det gömmer sig en mini-groda någonstans på väggen. This is troubling, to say the least. Okay. Sen så bara en ribbit is... Det här är en sparing, men vi behöver inte bara det. Vad tror du det var någon? Okej, det är bara vanligt, showing up, bla bla. Och nu kommer vi till det här pusslet kanske. Just det. Det är mittersta där nere, tror jag. Det är mittersta där nere, tror jag. Mittersta där nere, tror jag. Nu var den översta där nere. Det menar jag, va? Översta där nere är en oxymoron. Mittersta där nere. Vet, är det här M&M's eller vad fan är det? Vad pratar du om? De där grejerna som ser ut som du minns. M&M's, aha, jag vet inte. Just det var det här pattern. Nu kommer det här perspektivpasset. Du ska inte göra något här, det är öppnade. Jag kommer fan inte ihåg vad det här var. Det var att rummet spegelvänds. Och att de ställer sig på de andra ställena. Då ska jag på skylten, press the red switch eller något sånt. Blue switch. Bakom den där.
Okej, okay, här är det. Vänta, är det här samma också? Ja, det speglar inte så. Eller det speglar inte. Det är roterat! Ja, jag har inte tänkt på det. Det här är väl the red switch? Ja. Det här var bara så här pausrum, där det var så enkelt. Om det kommer att vara roterat så, ja, för den blå är den ju. Och eftersom att du har Aphantasia så kanske det är svårare för dig att föreställa dig här. Big brain. Eller i alla fall första gången du förstod det här pushen. Fast det var ganska länge sedan jag gjorde det. Ja, typ ett halvt år sedan. Det var typ supertriggered. Nej, gå till höger, höger. Oh. Det finns en vapen där. Nice. Här var en fråga förut. Vapnet är till vänster. Vad är det där för monstrosity? Vi fann det toy knife. Equip it. Att man tycker på ljus, så det är såhär man ska faktiskt typ kutta sig själv. Hej och välkomna till Buttale. Jag trodde det skulle vara But Nobody Cares. Ja, vänta, det här är... You spooked them away! Det här är min Tales-version. Det här är nytt. Och det är... Megalovania... ja, det är Fortnite. Det var jag som bestämde det. Okej. Ja, det är såhär foreshadowing. Så, nu kan och vi nu gå är det till det här. Nu kan vi gå tillbaka till stället. Så ja. Turn that up. Oh dear, that took my dick off, like I jerked off your dick. Jag bara sa dick tre gånger. Detta, I dress sense shadow, alltså underpants från Sir Pillow. Are you hurt? Not a scratch, impressive, but still. I should not have left you alone for so long. It was irresponsible to try to surprise you like this. Det här är bara vanligt, det här är bara vanligt. Det är sense! Är fortfarande ett bit på ja. Nice. Ja, save point. Vad är det? Just drop it down. Nemo, du kommer älska sängen. Du kommer älska sängen. Surprise. Det är bara butterfly. Can you look me in the eye and tell me you don't care? Så nu kan du titta. Okej, lägg dig. Ignorera varför fucking Half-Life man. If I'm in this guys, maybe you will have a man. Holy shit! Big brain! Och den matchar upp helt och hållet! Ja! Det här är Hot Dads cover av Fell in the Well. Yes! Det här är Barskars. Okay, han ger i den. Vet du, man kan inte sova igen va? Jo. Vänta, han ser en annan tonart, jag visste inte. Jag vet. Jag hör att det är såhär olika tonart. Nice. Alla tittare, smash like if you like that. Det är såhär, ja. Ja, så, nu kan vi gå till prata med Torian. Det
maybe you will cry for me. I've already, I see. Old books. Blah blah. Ja, men det här är vi ju läst redan. You must about how to exit ruins. Oh fuck. Och sen en gång till. Mm. Så ja. Let's kill Toriel! Du var ner va? Ja. You wish to know how to return home. You're not done. I'm going to destroy it and I'm gonna fucking är det tyst nu bara? Kill you. Så, det är typ vågor. Nice. Vänta, nej. Vänta, nej, det är väl inte. Du säger inte att det är nej. Det är inte på den här stället. Det är den låten, va? Vänta, va? Vilken låt? Du kommer förstå. Är det vågor? Eller vadå, är det bara vågor? Så. Ja, men då är det bara vinden. Ja, det är ingen fara. Okej. Okay. Jag bara trodde att jag hade fuckat upp någonstans. This is your final warning. Det här är typ... Okej. Okay. Matthew Santoro. Jag vet. You want to live so badly? You are gay. Prove yourself. Ba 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 ba. Go ahead, blast. Yeah, off for sound slam now. Ah, see if I got it right. Yay! You really hate me that much? Now I see who I was protecting by keeping you here. Not you, but them. Ja, nu ser du Bossmaster Heart Die, så du mår det, just det. Fucking midi. Så han förstör stämningen helt. Flowey time, flowey time. Flowey, your best friend. Det här är längre än förut, va? Men... You're not really human, are you? No, you're empty inside, just like me. In fact, you're harmed, right? Fattar du? För att det är tidigare, Kara. The reincarnate Kara. We're still inseparable after all these years. Listen, I have a plan to become all-powerful. Even more powerful than you and your stolen soul. Let's destroy everything in this wretched world. Everyone, everything in these worthless memories. Let's turn them all to dust. Det var ett ljud som var... Nice. Vad sa han förresten? Det var... Var det bara... Förmodligen säger han... Oh, that's a wonderful idea! Det var väldigt bra voice acting av mig, Leo. Anlita mig. Half-Life 3, confirmed! Det låter såhär pixel från Half-Life 3. By Tony Hawk. Tony Hawk's. Wait, pro credits. Skater. Vad är det för credits? Ja, nu vet jag, nej, det är ingen credits. Ska vi sluta avsnitt när vi möter Seth? Oh. Det här är fucking... non-famous Japanese dude. Ja. Det är träd. Är det nu man ser sens? Mellan träden här framme? Ja, när det kommer två träd. Så ser man honom där bak. När de kommer dit. Som nu. Det där är den låten. Vem är det här? Jag vet inte, du ska inte förstå alla normie memes. Normie memes menar jag, memes från 2015. Han känner sig rysig. Varför är jag med i? Don't you know how to greet a new pal? Turn around and shake my bone. Istället för shake my hand. Innuenders. Vad har du ändrat här till? Ja, just det. Det är inte jag. Oh yeah, Mr. Krabs! The old screaming voice back in the hand trick. It's always funny.
That's your cue to laugh. Fast fucking dubstep. Yeah. Det är similar. Or to emote at all. Gee, lady, you really know how to pick them out, huh? Okay, that's fine. Everyone's got their own sense of humor. I'm saying, science is skeleton. I'm actually supposed to be on watch for humans right now. But, you know, I don't really care about capturing anybody. Now my brother, Papyrus, he's a human hunting fanatic. Hey, actually, I think that's him over there. I have an idea. Go through this gate thingy. Yeah, go right through. My bro made the bars too wide to stop anyone. Quick, behind that community-shaped lamp. Okay. I guess you don't have to. Sam, there, have you found the human yet? Have we? Yeah! The mother 3, eller vad då? Really? Wow, wait, Skeletor. Oh. Fucking, okay. Guess that settled! That worked out, huh? Fuck you, Sans. Well, I'll be straightforward with you. My brother'd really like to see a human. So, you know, it'd really help me out. Och nu säger han typ pretend to be human, ja, eller hur? Ja, jag har berättat här. Oh, if you yeah. kept pretending to be one. Yeah, grinding time! 16 left. Go! Oh yeah, nu ska vi ta den här duden. Ja, vänta. Snowdrift. Oh man. Vet du vad? Monkey. He can swing it from side to side. Yo, den här duden är typ svårare. Mm. Oh fuck. Ja, det kallas att spelet blir svårare. Men snömannen är inte här än. Det här är bara fishing line grejen. Jag trodde att det skulle vara wrong number song, okej? Okay? Call me, here's the number. Oh fuck. You signed the line by a cat. Ah, box. Vad finns det i boxen? Ja, tough glove. Den är bättre än du har. Ta bort stick. För här så är det handlar ju om såhär item management, så det är typ en äkta RPG bara. More like tough love. Stoppa in tough glove. För du blir aldrig vän med Alfis. Vilket betyder att Alfis alltid uppgraderar din telefon. Och just det, du måste spamma flera gånger. Med den här nya attacken. Men om du eftersom Alfis hade uppdaterat din telefon så måste du alltid använda boxarna på overall, fattar du? Inte på telefonen. Fattar du? Okej. Okay. Så du måste alltid använda boxarna på overall. Så det är lika bra att släppa den nu. Du kommer ihåg att boxarna var på telefonen va? Ja, ja, ja. Det här är bara dödskalle. So Sans, where's the human showing up? I want to look my Sunday best! Or at least my Tuesday pretty good! Don't you only have one outfit? Yeah, but I could style my hair. Oh, right. Good idea. Say, why don't you look over there? Yeah, mother tree. Sans! Oh my god! I'm dizzy! What am I looking at? Behold! That feels the rock bottom me. Oh my god! Why are you telling me to look at a rock? Hey, what's that in front of the rock? Oh my god! I have no idea what that is! Well, it's not a rock. Not a rock. Oh no! By process of elimination, that means it's a human! Human! Prepare yourself for hijinks! For low jinks! Dangers! Puzzles! Capers! Japers! Din röst var inte så förstörd förut, så du kan ju chilla lite på det, om du vill. Det är lättare att göra en sådär, okej. Okej, bra. Okej. Förstör din röst om du vill. Be captured in the other sorts of fun activities! Refreshments will be provided! If you dare!
And you don't even bat an eye, huh? Mob! Ning. Vänta, möter vi Lesser Dog nu? Rest in peace, Lesser Dog. Oh, fuck. So we back in the mine, got a... Oh, nu är det 40 HP. Oh yeah. Creeper in the house. Absolutely no moving. Oh, you said, did something move? Was it my imagination? I can only see moving things. Hey, I can't stop shivering all of a sudden. Who's there? Smash Bros. All-Star Battle Royale. Lanky clone. Don't move it. Står det så på den? Ja. Det är min. Har du inte sett den? Jag har den på min dator. Den är cool. Rest in peace, Lanky clone. Fucking H3H3. Så nu där uppe. Där uppe är snowman. North ice, south ice, west ice, east zone town and ice. Shieldrake! Hans coola vän! Oh fuck. Det är bara han med glasögon. Get it to suppress me. Never do your homework. Okej. Okay. Tack så mycket, Shieldrake. Det är typ Snowdrake's uncle. Snowdrake's gay uncle. Ja, oh, gay. Night, night, night. Diamonds tonight. Och just det, Genocide blir bara två klickar från att köra för... Det är typ såhär någon som... Det är typ såhär gul som löser alla pusselåten. Så det är ändå man vill wish om att grinda. Ja, oh, snowman! Hello, I'm a snowman. I cannot move traveler if you could. Du kan snowman också. Prata med honom mer. Ja, vänta, du har inte tillräckligt items. Du kan inte... Vänta, varför ska jag prata med honom igen? För du kan ta tre stycken. Och jag behöver ta alla tre för att känna sig då honom. Nej, du behöver inte gjort det ens en annan. Men de är jättebra healing items, så när vi kommer till nästa box så kan vi använda dem. You're so lazy! You were napping all night! I think that's called sleeping. Det här var... Excuses, excuses! Där bara var han lite. My brother and I... Quite talking. Det här är nytt. Ja, oh shit, du behöver inte säga det, du märker väl när... For you see, this is the invisible... You must be having culture shock. You see, where I come from, it's a loving tradition to suffer through horrible puzzles for no reason. So, just walk back there and... Why couldn't we get a human that likes puzzles? Sad. Sad papyrus. Nice. Sans papyrus. Sans papyrus. Oh fuck. Fuck, den här är jättekonstig hit detection. Upp och ner en träd också. Fuck. Okej, men du behöver inte bry dig. Om du missar en gång till så slutar du. Alltså om du... Alltså... Jag vet inte, jag orkar inte komma på en grej. Ja, oh, fuck. Vilken blå flagga. Vilket det är säkert det sämsta. Nej, gå ner. Okej. Nu är vi här, boys. Jag vänder. Human! I hope you're ready for... Sans, where's the puzzle? It's right there, on the ground. Det här, trust me, det här vanliga trä. There's no way they skip this one. Men nu är det fast idag! Idag ska vi... Hej då. Hej då, gudarna på vandelsen.